konstatera nu att vi har inte fått något mellanrum eller ingen ny rad mellan varje tidning. Och det innebär då att de här mellanslagen man har inte följt med i koden. Men det kan vi rätta till. Och då kommer det lilla tricket vi ska lära oss. Jag går in på redigeringssidan. Gränssnittskomponenterna. Då ligger den här överst. Ska vi redigera den. Och då står tidningarna här. Först hade vi då texten. Sen kommer koden för DN. Då gör vi så att vi gör ett mellanslag. Och däremellan ska de här tecknen, två brytningar, läggas in. Först den ena. Det här är detsamma som du slår på enter. Den här koden. Det innebär att det första, efter texten så blir det ett mellanslag. Och sen DN. Sen kan vi efter nästa också göra likadant. Så vi får ett mellanslag mellan varje tidning. Två gånger ska man göra det. Brytning. Break. Engelska. I sån här HTML-kodning så finns såna här tecken. Vi ska inte lära oss särskilt många. Det är bara de här. På det sättet kan vi använda redigeraren vid inläggen som kodgenerator. Så, då är det klart. Där kan ni gå tillbaka och titta på om ni glömmer. Se bara till så att säga och slå på in enter så att vi får plats att skriva de där brytpunkterna. Titta vad fint det blev. Vad var vitsen med det här nu? Jo, jag har gjort nu en ska vi säga en länkgrupp här. Där jag kan sätta egen text som är oberoende av de ordinarie länkarna, som ni kommer ihåg flyttar ju dem ner. Länkbegreppet, då följde länkarna med här. Det kan ju vara så att jag vill göra på en hemsida länkar av en typ som jag vill lägga på ett ställe. Det är den här gruppen, det som är standard i WordPress. Och sen vill jag göra länkar kanske i en annan ände av hemsidan. Då kan jag använda det här textbegreppet. Och då skapar man alltså länkarna på ett annat ställe där man gör inläggen och kopierar över den här kodningen hit. Sen får man då lägga till mellanrummen så att säga för att det ska fungera. Med det här så har vi väl gått igenom det mesta vad avser de här komponenterna på högersidan. Nu gäller det bara att ni lär er hantera dem. Jag rekommenderar att ni övar, tar bort några, ändrar på dem och se vad som händer. Plocka med dem upp och ner. Och så ni lär er rutinen. Därför att när man utformar en hemsida eller en blogg så vill man ju ha ett visst utseende på den, och det kan man påverka bland annat med den här högersidan.